Khalilis frispark är bra och det är farligt igen och det är mål igen. Fredrik Torsteinbø, norsk festival för Hammarby på Kopparvallen. Frisparkar gånger två. Leder fram till norskt Hammarby-mål. Det är bra slagen vid den bortre stolpen och Simon Skrabb som inte riktigt lyckas hålla undan där. Det ska han naturligtvis göra ett sånt läge. Han ska inte få komma och sätta in bollen ifrån den situationen. Torsteinbø, men han utnyttjar situationen väldigt bra. Sätter fram ena benet, får den lite på smalbenet.